Välkommen tillbaka, Thunder. Tack så mycket. Vår hjälte i vardagen. Absolut. Vad är det för någonting vi ska få lära oss idag? Idag ska vi lära oss att göra bakåtvolt typ upp på en kanske 3 meter hög mur. Skjuta kopis med båda armarna samtidigt. Jaha, okej. Liksom. Ring of bullets in the air of death. Och på det här sättet kan du alltså ta död på upp till 20-30 dödsfiender i en och samma manöver alltså. Det är inte att leka med alltså. Det kan jag säga på en gång. Nej, det låter oerhört våldsamt. Ja, det är våldsamt. Det är våld alltså. Det är det. Mm-hmm. Men det är ju också så här, va, Bengt, att det här är en kunskap som du förhoppningsvis aldrig ska behöva använda. Va? Nej. Det är så man får tänka. Det här liksom använder man bara i en oerhört trängd situation. Oerhört trängd situation. Å andra sidan är det kanske inte varje dag man behöver döda 20-30 dödsfiender. Nej, visst är det så, va. Men jag menar, säg att du är den enda som har medicinen till flera hundra svårt handikappade barnhemsbarn, va. Mm-hmm. Som är helt övergivna, nästan gett upp hoppet. De bara ligger där, va, liksom. Men helt hjälplösa. Ja, men vad hjälper liksom. Mm. Och du hamnar på en bakgård, va. Blir upppressad i ett hörn alltså. Och det bara väller in maffiga soldater, bara tungt beväpnade, va, maskingevär, lasersikten, allting liksom. Uh-huh. Och det enda de vill, det är bara döda liksom. Elda upp medicinen, bara stampa på den. Lägg, jo, du, men det, oj, så, och sen bara skrattar, det blir så kallt. Inga skrupler. Nej, men det är så de fungerar liksom. Och du står där i hörnet liksom upppressad och väntar. Du bara väntar på det, stort sett, va. Du bara släck ner hjärtupphoppet, säger. Då hör du barnhemsbarnen. Just det. Ja. Du kan inte svika barnhemsbarnen. Nej. Det är som att du hör dem skrika alltså. Mm-hmm. Långt bort i fjärran, säger. Thunder, we need your help. Och då börjar ju adrenalinet pumpa liksom. Och du bara spänner alla muskler i hela kroppen. Och så bara styrar du också fram. Okej. Ja. Du bara spänns upp i luften. All energi, en och samma rörelse. Bara. Och du bara svävar högt upp i luften. Och bara matar med kopisarna. Bara. Oerhört tacksam över de här ljudeffekterna som du gör. För det blir så mycket enklare att hänga med. Mm. Och då står man där uppe på muren, va. Och du ser framför dig liksom, det är bara ett hav. Hav av döda fiender liksom, bara blod och allting sånt. Ja, ja, kanske fick vad de förtjänade. Ja, det är det minsta man kan säga. Mm. Och den glädjen, när de övergivna barnhemsbarnen fick sin medicin alltså, det ska jag säga, det var otroligt att se. Det var ett varmt mottagande, ja, eller? Men alla barn, de bara sjöng liksom och tindrade med ögonen, förstår vad jag menar? Uh-huh. Och de hissar mig i luften liksom. Gjorde och de jag det? Surfar runt så här på barnhemsbarnhänder liksom. De handikappade barnhemsbarnen, vad skönt att de inte var lama i armarna i alla fall. De gjorde en sista ansträngning och det tycker jag var vackert gjort. Det där, de bara skrek, bara thunder. Det är nog många lyssnare nu som är oerhört tacksamma för att vi har fått lära oss att göra en bakåtvolt upp på en kanske 3 meter hög mur och sen skjuta k-pist med båda armarna samt. Jajamän. Tack så mycket, Thunder. Tack så mycket. Vi syns om en vecka. Jajamensan, det gör vi.